TjallE här, och då hade jag tänkt att köra lite Amnesia idag. Bara så alla vet så har jag redan kört lite av spelet, så jag vet vad som händer och sånt där. Men jag tror jag glömt bort hur man ska göra på vissa ställen, så jag startar ändå om nytt. Då kör vi. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is Daniel. I am Daniel. Okej. Så kör vi. Just det. Follow the liquid trail and find its source. Liquid trail. Okej. Då får jag så läskigt ganska långt här i början. Men ja. Tinderbox. Jag är ganska förkyld nu, så om jag harklar mig och sånt där så beror det på det. Oj. Det går nog inte att lösa. Oh. Det är jävligt jobbigt att inte kunna springa i början. Det är fan jobbigt. Jävlar. Skugg. Oh, jaha, det är det här man ska följa efter. Yes. Rymsläcks. Det kommer bli läskigare sen jag inte vet vad som händer. Det är dåligt, men jag hade tänkt att klara ut det här spelet, så vill jag börja och från början och filma lite. Jag ska försöka att
filma, eller alltså köra igenom hela spelet för Mr. Geekings eller Amnesia hade tänkt köra igenom alla Penumbra-serier. Så hade jag tänkt köra Amnesia. Jo. Sen så hade jag tänkt köra något annat spel. Om ni vet nu så kan ni kommentera det. Kan jag springa nu? Ja, det kan jag. Va? Skillnaden på Amnesia och en vanlig custom app är ju fan så mycket mer som ljud och sånt där i vanliga storyn. Så mycket bättre gjort. Så ja, det finns ju bra custom stories. Alltså, det är alltid undrat där. Varför inte bara han Daniel bara tar en jävla sak, slår sönder glaset och hoppar ut. Man vill inte ha kvar det här jävla stället. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, Daniel. Okej. Så ska alltså mörda han Alexander. Okej. Hur kommer han ut därifrån? Aha. Som jag sa, jag kommer inte komma ihåg allting. Entries. Här är då alltså ingången till slottet. Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact,
It lies beneath the very stone of Brennenburg. Släpp. Sylt. The stuff into it can't be formed by hand or tools. Some sort of organic tissue blocks the path to the refinity. Can it be dissolved? Ja, det kan det. Nu kommer en tjej i grotten. Okej, där borde man kasta inte så. Jag har som mål att klara ut det här spelet. Jag måste göra det. Men inte göra det väldigt. Eller till slut kommer jag klara det. Men det kan bli hyfsat många parter så att jag är alltså riktigt rädd när jag kör sådana här spel. Det kommer spöken och som blir så måste. Hörde ni det? Shit. 16th of May, 1839. The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hanan, the mother of us all. An interesting story in its own right, but I can't help feeling there's more. Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others to clear the way late into the dark, cold night. Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber. No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London and the British Museum. Oh. Okej. Vad fan är det där? Kackerlack. Okej. Stäng. Ah. Oh, no. I hereby offer my full attention and service to Alexander, Baron of Brennenburg. This contract will reign for a total of 3 years when my freedom shall return to me. In addition, Alexander, Baron of Brennenburg, is to recommend my service at the Prussian Royal Court and within the sanctum of the Order of the Black Eagle. May no man break this seal. Wilhelm, House of Garage. Trevligt. th of May, 1839. My hands tremble as I write. I feel a need to document my tribulation, for I fear that my memory will fail me if I linger. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered.
Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious and fearful. They argued loudly, and I felt their strange language getting to me. I mustered my strength and yelled at them to continue down the slopes and broken steps. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the 4th century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange familiarity toward them, which haunts me still. At the far end of the chamber, a great slab of stone sealed off whatever lay ahead. I gave the order to raise it, and as I pushed through the narrow space, the heavy stone suddenly dropped, sealing me inside. I was trapped. Okej. Kör nog på en liten stund till. Kört hyfsat länge nu. Vilken vacker musik. Det är verkligen annorlunda att köra Let's Plays själv med en kompis. När man kör själv är det liksom, man blir mycket tystare på ett konstigt sätt. The door leading to the local history room is located. Is there another entrance? Förmodligen. Eftersom att det står det. Okej. Fan vad det där. Flashback eller fan. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. We're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the wars. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, and there. Let's get the servants working on it. Ja. Två stycken. Okej. Såg det. Det ska vara kul. Jävlar. May 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. Jag måste gå.
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Okay. You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, then. I'm lost. Oh. Okej, det är efter den här dörren, eller efter det här. Secret of machine in the look. Okej. Efter det här kommer zombiesen, då måste jag springa. Om du vill läsa det här får ni pausa, för det är hyfsat mycket panik. Så, har ni pausat det? Nu man ska ta ut de här, alla de här klickorna, oj. Nej, måste hitta alla först. Okej. Där. Där är en. Jag åker aldrig igen. Där är en. Där är en. Och där är en, nej. Nej. Där, okej. Då kör vi. Nej. Det var ingen. Ingen vapen på sidan, eller? Dubbad antal. 3 bäckar. Nej, jag är fett nervös nu. Jag tror att jag stänger av nu. Det har varit väldigt långtråkigt när jag kör där. Men jag lägger upp en till så snart som möjligt. Hej då.